Välkomna till Riks och välkomna till ännu en reaktionsvideo med mig, Rickard Sörman. Vi ska se här på ett litet utdrag ur Agenda på SVT som sändes då igår den 14 april. Söndag den 14 april. Jag spelar in det här måndag den 15 april 2024. Och det handlar om, ja, Efter Skärholmen heter inslaget. Och det handlar ju naturligtvis om det fruktansvärda dådet då i Skärholmen. Och vi ska se här nu hur det låter när journalister på public service börjar fråga moderater och socialdemokrater om ansvar för gängkriminaliteten. Det blir ganska märkligt faktiskt. Vi ska se här. Det finns en mängd saker som vi kommer kunna kommentera. Och de politiker vi ser det är då Gunnar Strömmer, den moderata justitieministern, och det socialdemokratiska finansborgarrådet Karin Vangård, som alltså ansvarar då för Stockholm. Så en moderat från riksnivån och en socialdemokrat från Stockholm. Och Skärholmen är ju då en stadsdel i Stockholm just. Och det är märkligt när man börjar tala om ansvar här. Och då politikerna själva talar också om ansvar. Nu måste vi ta ansvar. Nu måste vi ta itu med det här. Ändå så kan man faktiskt diskutera. Tar man verkligen ansvar för de här problemen när man inte ens kan tala om de verkliga orsakerna till problemen? Vi kommer in direkt här i studion när de börjar då diskutera. Och då låter det så här ungefär. Gunnar Strömmer, moderat justitieminister, Karin Vangård, kommunstyrelsens ordförande i Stockholm. Mycket välkomna, båda två. Tack. Tack så mycket. Gunnar Strömmer, de kriminella verkar inte vara särskilt bekymrade över att gå omkring med vapen på sig, att använda vapnet en tidig kväll, det är ljust ute. Alltså, vad säger det om det svenska samhället? Ja, vad säger det om det svenska samhället? Vad ska han svara på det? Det här är ju en oerhört brutal bekräftelse på den brottslighet som vi som samhälle har att göra med. En brottslighet med ett stort våldskapital som de är beredda att använda på ett sätt som är till synes helt likgiltigt inför konsekvenserna också för oskyldiga människor. Hittills alltså bara konstateranden av hur det ser ut. Det här vet ju alla. Ingenting om orsaker. Och det är klart att allvaret i den brottsligheten, djupet och vidden i den brottsligheten är ju det som också motiverar att vi nu måste flytta fram positionerna rejält för att kunna vända utvecklingen, och det är också det vi gör. Flytta fram positionerna rejält. Ja visst, jag förstår. Alltså, det är ju så att när man talar om det här som hände i Skärholmen så är det rimligt att man är dämpad här. Man ska liksom bara visa respekt. Det är fortfarande så att det inte var länge sedan det hände, och man ska liksom ta det lite försiktigt och vara hänsynsfull och så vidare. Men det är ändå ett ganska intetsägande svar av svensk justitieminister. Vi får se sen, de får ju tid på sig att bli mer precisa. Karin Vangård, ungefär hälften av de boende i Skärholmen känner sig otrygga i sin egen stadsdel. Och det här var redan innan en pappa blev skjuten, för det visar ju era undersökningar. Nu är människor sannolikt ännu mer rädda. Alltså, vad har ni för ansvar, ni som styr Stockholm? Vad har ni för ansvar för att folk ska känna sig trygga? Ja, lite alltså, vad sa hon nu? Ansvar för att människor ska känna sig trygga. Ja, det är naturligtvis bra att ställa den frågan. Men man kan ju också undra, vad har ni för ansvar till att människor faktiskt inte gör det? Det är ju det som är det viktiga här. För hon kommer naturligtvis säga att vi har ett ansvar. Utan det intressanta är ju varför det har blivit så här i Sverige. Det är ju det som är den intressanta frågan. För går vi inte via den frågan, då kommer vi ju kanske heller inte kunna lösa problemen. Men alltså, det här är ju det mest fruktansvärda som kan inträffa. Det är det nog tyvärr inte. Det som hände var fruktansvärt, men vi vet inte vad som väntar. Tyvärr. Det är så oerhört sorgligt att det här har hänt överhuvudtaget. Och då tänker jag alltså på att vi kan få massskjutningar, terrordåd med mängder av offer och så vidare.
stämmer att de som bor i Skärholmen är de som känner sig mest otrygga i hela Stockholm. Och jag som högsta beslutande politiker i Stockholms stad är ju ansvarig för att öka på tryggheten. Och jag är ju ansvarig för de förebyggande insatserna. Det absolut viktigaste är skolan men också meningsfull fritid. Okej, så hon som politiker anser att hon är ansvarig för de förebyggande åtgärderna, och det var skola och det var meningsfull fritid. Menar hon då att det ligger på regeringen och på polisen att stå för säkerhet? Oklart vad hon menar. Inte så uppmuntrande kan man tycka för stockholmare att veta att den högst ansvariga politiken här tänker i första hand på skola och meningsfull fritid när hon tänker på det som hände i Skärholmen. Det är så vi har det i Sverige. Mm. Frustrationen då bland människor i Skärholmen är ju stor, och vi ska höra några röster. Och nu kommer det någonting som är ganska känsligt. De vi ska lyssna på är ju inte anhöriga till offret här. Så att då får man verkligen vara försiktig. Utan det är ju människor som bor där ute. Och de kommer komma in på det här med att politikerna gör inget. Ja, men vad ska de göra? Det är bättre att vi diskuterar det. Vi ska höra hur det låter. Är ni förvånade att en sån här sak kunde hända? Nej, det är vi ju inte. Och det antyder ju att de här människorna vet hur i helvete illa det ser ut i Sverige då. Nej. Det händer ju massa skit nu för tiden. Mm. Det händer ju massa skit nu för tiden. Hela tiden. Jag har inga ord att säga, bara skrämmande. Och skäms över vårt samhälle. Hur har de lyckats kriminella komma till det här idag? Polisen, socialtjänsten, skolan. De tre. De är som ansvariga för samhället. Polisen, socialtjänsten, skolan. De är ansvariga för samhället. Okej? Okay. De misslyckats. De måste ändras på något sätt på nytt politik. Alltså polisen har misslyckats, socialtjänsten har misslyckats, ja visst, men det handlar ju också om förutsättningarna. Och att människor som bor där ute, visst, jag förstår att de kanske själva inte nämner att det var för hög invandring, för det är klart att det är det som är grundorsaken här, eller en av komponenterna. Men att då borde kanske journalisten här, det här ser ut som hon Nylander där, vad är det inte hon? Jag är osäker. Nicke Nylander, jag är inte 100 på det. De ska ju då eventuellt ställa de här frågorna, kan man ju tycka. Jag är rädd. Jag vågar inte säga till någon nu. Jag brukar säga att det ibland händer liksom att man sitter på tunnelbanan och liksom ber dem ta bort fötterna från liksom, sitsen för att vi ska sitta oss där. Men jag kommer aldrig säga till nu. Var är politikerna någonstans? Jag undrar, var är de? Mm. Det där är en fråga som är... Jag förstår att man ställer den. För politikerna, de begär vårt mandat att styra Sverige, att styra Stockholm och regioner och kommuner och sådär. Men det handlar också om vilka politiker vi själva röstar fram. Det är faktiskt så. Röstar man för, nu vet inte jag hur den här kvinnan har röstat naturligtvis, men generellt. Röstar man för en politik med tolerans, öppenhet och en liksom humanistisk kriminalpolitik och allt det som vi har fått höra. Ja, men då kanske det är så att man indirekt röstar för den här typen av problem. Sen kan man liksom inte kräva att politikerna ska stå där ute och ta hand om allting. Egentligen så kan man väl tycka att man ska kunna kräva det. Visst, jag förstår det på sätt och vis. Men det är ändå så att vi medborgare, vi har ett ansvar att rösta rätt faktiskt. Men jag förstår deras frustration, självklart. Men det blir väldigt meningslöst när det bara blir just det här narrativet. Att man åker ut någonstans och så står det några frustrerade och desperata människor som bor där ute i områdena och säger, men vad gör politikerna? Vad gör politikerna? Olika politiker har olika idéer om hur vårt samhälle ska se ut. Vi får sedan det samhälle som vi röstar för. Om vi förenklar. Sen kan det vara så att man anser sig lurad av politiker och så vidare. Visst, det är komplicerat. Men jag förenklar.
Det skrivs lite liksom, och så pratar de lite om det, men var är de? Mm, den här inslaget säger ju att polisen, socialtjänsten och skolan har misslyckats. Det är era ansvarsområden och ni representerar de två största partierna som har styrt de senaste decennierna om vartannat. Ja, så är det. Och det är bra. Det där var bra av SVT att de sa att de ställer här Socialdemokraterna och Moderaterna mot väggen. Men vad tycker ni? Har SVT ett ansvar också? Public service, media. Har de ett ansvar? Kanske inte samma formella ansvar som politiker självklart, men vi vet alla att det är så att politikerna har varit rädda för media. Och att media till viss del ibland har fungerat som någon slags grindvakt här när det gäller att hålla reda på vad man får tycka. Jag förenklar. SVT har faktiskt blivit bättre dessutom. Men varför lyfter hon inte frågan om invandringen här? Vi får se om hon gör det senare. SVT har ju också ett ansvar här att lyfta de relevanta frågorna. Men det är bra att de ställer moderater och socialdemokrater till svars här när det gäller ansvaret. Vad har ni för ansvar för det politiska misslyckandet som de här människorna ger uttryck för? Om vi börjar med dig, Gunnar Strömmer. Bra fråga. Ja, men det är väl så att politiken har ett utomordentligt stort ansvar. Politiken har ett utomordentligt stort ansvar. Har alla partier, politiska partier, samma ansvar? Vad säger ni? För det Sverige vi har nu? Knappast. Det är som det sägs i inslaget här. Det är ju klart att det är politiskt beslutsfattande som avgör vilka resurser polisen har, vilka verktyg polisen har. Detsamma gäller förstås för skola, socialtjänst och jag. Resurser till polisen, resurser till skola och socialtjänst. Är det rimligt 2024 när den här typen av saker händer, människor står och gråter på våra gator, att politiker inte nämner den katastrofala massinvandringen? Är det ansvarsfullt av de här politikerna? Knappast. Tycker att det viktigaste sättet att ta det ansvaret, det är ju också att lägga om politiken och åstadkomma den förändring som efterfrågas också här i inslagen. Det är bra. En hel del läggs om nu. Och speciellt kriminalpolitiken läggs om. Sen om det räcker, det är ju frågan. Så att det är bra här att han säger det. På mina områden så gör vi ju nu en väldigt stor omläggning. Både vad gäller polisen, polisens verktyg, driver sekretesshinder, till förnya resurser, förändra straffen, slår mot den kriminella ekonomin, nya verktyg för att bryta rekryteringen av barn och unga in i de här gängen. Och det tycker jag är det viktigaste sättet att ta det här ansvaret. Att lägga om politiken, skapa en förändring som kan ge reella resultat och öka tryggheten och återupprätta friheten för människor oavsett var i Sverige man bor någonstans. Frågan är om det där räcker. Alltså det finns ju mängd. För det första, räcker det generellt för att stoppa klan och gängkriminalitet i Sverige? Det som det nuvarande tidavtalet föreslår. Kanske inte. Vi får se. Det lär ju komma mer drastiska åtgärder. Sen är frågan också det här som människorna som bor ute i Skärholmen där efterfrågade. Vad gör de nu? Var är politikerna? Var är polisen? Alltså det här konkreta att man bestämmer sig för att nu räcker det. Finns det här när Gunnar Strömmer talar? Nej, det finns inte. Det finns inte. Det finns inte den här inställningen att nu är det kris. Nu räcker det. Nu åker vi ut på alla utsatta områden och plockar bort de här vapnen från de här människorna. Kosta vad det kostar vill. Det finns inte den inställningen. Skulle den vara möjlig? Självklart. Om man verkligen ville. Utan man väntar. Inväntar nya reformer, nya lagar, man skjuter till resurser till polisen, hoppas att det ska lugna ner sig och man vet att det kommer att ta tid. Och det är många politiker som har sagt det. Så att det är svaret på de här frågorna som människorna uttryckte där ute i Skärholmen, var är politikerna? Vad gör de? Det vill säga, vad gör de här på plats för att se till att det här inte kan hända igen? Det svaret, det finns inte här. Men människorna här, de känner ju att politikerna har vänt bort blicken på något sätt. Håller du med om det? Ja, det är bra sagt. Vänt bort blicken, okej. Okay. Lite sådär barnsligt också, liksom. Titta på oss och varför det är ingen som bryr sig om oss och så vidare.
Ja. Jag kan verkligen inte underkänna någon den upplevelsen av att... En politiker kan aldrig i ett sånt här läge säga emot allmänheten, människorna, de som är berörda där ute i samhället när det händer den här typen av våldsdåd. Han skulle aldrig kunna säga emot dem. Att inte vara sedd eller att inte de problem som man upplever i vardagen får den erkänsla som de förtjänar. Samtidigt upplever jag att regeringen och det regeringsskifte som skedde för 18 månader sedan var också ett uttryck för en efterfrågan på en förändring. Och vi gör varje dag nu väldigt stora förändringar för att kunna bryta de här destruktiva mönstren. Och som sagt, för att återupprätta friheten, tryggheten, integriteten för alla människor i Sverige. Och i Stockholm så det är bra att, att han här sätter trygghet och frihet tillsammans. För utan trygghet så är vi ju inte fria. Är man inte trygg att åka tunnelbana på kvällen så är man inte fri att åka tunnelbana på kvällen. I någon mening. Det är ju då Socialdemokraterna, Karin Wanngård, du var inne på de förebyggande åtgärderna. Det är ert ansvar i en artikel i Dagens Nyheter. Men är det bara det som är deras ansvar? Finns det inte en politisk strid i Stockholm om ordningsvakter till exempel? Jag för mig att det var så att SD ville att man skulle satsa betydligt mer på ordningsvakter som skulle finnas ute på gator och torg istället för fritidsgårdar. Jag tror det finns en sån konflikt. Så det är klart att de lokala Stockholmspolitikerna, de kan ju inte bara syssla med det, de sociala insatser som de kallar förebyggande här. Nyheter säger att ni har satsat massor på skola, på föreningsliv, på kultur. Alltså, trots... Hör ni det där? De har satsat massor på skola, föreningsliv, kultur. Ändå står Magdalena Andersson, Karin Wanngårds partiledare, och säger att det måste satsas mer på sånt. Mer på det förebyggande, mer på de sociala åtgärderna. Nu står ju den här socialdemokraten, Karin Wanngård, finansborgarråd i Stockholm, och nickar här när man säger att man har redan satsat de här pengarna. Hur mycket som helst, eller jag vet inga siffror, men hon säger inte emot här. Så är Skärholmen Stockholms otryggaste stadsdel. Mm. Vad säger det om effektiviteten i de satsningar ni gör? Bra fråga från SVT. Okay. Man satsar jättemycket pengar på de utanförskapsområdena i de här förebyggande åtgärderna. Ändå ser det ut som det gör. Vad säger det om effektiviteten? Nej, men jag tror först och främst att man måste vara överens om att det är dags för politiken att kroka arm mot gängkriminaliteten. Politiken ska kroka arm. Politiken är då alla politiska partier. Här försöker Socialdemokraterna försöker tona ner att det skulle finnas politiska motsättningar här, naturligtvis, eller olika politiska idéer. Vi behöver fler poliser, vi behöver naturligtvis mer resurser till kommuner och regioner för att klara det förebyggande. Mer poliser, ja. Mer resurser till kommuner och regioner. Vad är det? Mer pengar till fritidsgårdar. Varsågoda nu alla svenskar, ni som tittar på det här. Era skattepengar ska gå till att hindra de här människorna som har kommit hit till Sverige, eller de kanske är födda här men deras föräldrar kommer hit, för hindra dem från att bli knarksäljande mördare. Det är vad ni ska få betala för nu, om man är lite cynisk. Och det är så det är i realiteten. Arbetet. Vi har satsat väldigt mycket på skolan, men vi måste också vara beredda att göra upp med marknadsskolan. Alltså våra skattemedel går... Nu börjar hon skylla på marknadsskolan. Vi har satsat jättemycket på skolan, sa hon. Titta vad de säger här. De har satsat pengar. Men nu så försöker de få in den här konflikten med att det skulle ha med friskolorna att göra. Vi lyssnar lite igen. Holmen, Stockholms otryggaste stadsdel. Vad säger det om effektiviteten i de satsningar ni gör? Nej, men jag tror först och främst att man måste vara överens om att det är dags för politiken att kroka arm mot gängkriminaliteten. Vi behöver fler poliser, vi behöver naturligtvis mer resurser till kommuner och regioner för att klara det förebyggande arbetet. Vi har satsat väldigt mycket på skolan, men vi måste också vara beredda att göra upp med marknadsskolan. Alltså våra skattemedel går till aktieutdelning istället för barn och lärare i skolan. Det är ju... Ja, är det verkligen hederligt att ta den där, skylla på det där?
Alltså, visst, man kan diskutera friskolor och man kan diskutera rimligheten i då att man ska kunna plocka ut vinster ur friskolorna. Men är det det som är problemet? Eller är det ens här ett viktigt problem? Är det ens en relevant fråga att lyfta? Är det så här man tar ansvar för de här människorna i Skärholmen för deras trygghet om man är högsta politiskt ansvarig i Stockholm? Att man skiftar fokus ut till friskolorna. Men visst, hon sa också fler poliser och allt det där. Jag ska försöka vara snäll. Det är ju en del man måste åtgärda. Ja, just det, men vi behöver ju också säkerställa att de här ungdomarna som luras eller dras in i gängkriminella miljöer, att de ser en annan framtid. Att man... Det här är Socialdemokraternas nya narrativ när det gäller rekryteringen till gängen. Att det är oskyldiga ungdomar som luras in, lockas in eller eventuellt tvingas in, vilket kan hända absolut, i gängen. Men som egentligen bara skulle vilja behöva någonting bättre att göra. Man fråntar de gängkriminella den skuld som de själva har för att ha gett sig in i kriminaliteten. Sen finns det ju andra, jag kommer inte ihåg nu vad jag läste det någonstans. Jag tror att det var en artikel i DN. Det var någon som sa att det där är bara trams. De unga gängkriminella är gängkriminella för att de vill vara gängkriminella. För att de tycker att det är tufft. Det är häftigt. Det ger pengar, status. Det är inte så att de inte vet att de kan gå i skolan. Det är klart att de kan gå i skolan. Men de vill inte. De bryr sig inte. Man hellre satsar på utbildning och jobb och ett långt liv istället för ett desto kortare liv med knark, med vapen, med snabba pengar. Det där är självklara banaliteter. Att vara kriminell är oftast i alla fall att vara djupt irrationell. Man väljer fel. Man vill tjäna pengar snabbt. Man vill ha status snabbt, här i alla fall i den här typen av kriminalitet. Och man tänker inte längre än vad näsan räcker. Men vad ska de göra åt det här? Vad har det med saken att göra? Och här har det ju hänt någonting i samhället. Och det måste vi med kraft motarbeta. Ja, och vad är det som har hänt? Rimligtvis är det så att det som har hänt är att det har kommit jättemycket människor som inte känner sig hemma i det svenska samhället, som ser ner på det svenska samhället, som inte kan integreras i det svenska samhället och som dessutom verkar sakna brister när det gäller förmågan att hantera ett samhälle som det svenska. Det är väl ändå inte så svårt att se att en del av de här ungdomarna som finns i gängkriminaliteten, de har en lägre förmåga till konsekvenstänkande. Förmåga till rationellt agerande, förmåga till empati. Alltså det framstår väl som ganska uppenbart. Förstår den delen, men nu säger du också att alla de här otroligt mycket pengarna som jag skickat in här, att de skulle ha gått till någon slags investerare då, eller till vinster i välfärden, eller vad är det du säger? Är det därför som ni har misslyckats, menar du? Nej, det finns många delar i varför det ser ut som det gör i samhället. Ja, kan vi ta den mest avgörande delen, tack? Eller de två mest avgörande. Invandringen och det snälla, feminiserade, ta hand om samhället. Det är det som är de två avgörande faktorerna. Skolan är en del. Vi saknar ungefär 8. Skolan är en del. Hade vi skolor i Sverige på 60- och 70-talen? Det tror jag att vi hade, för jag gick i skola på 70-talet. Hade vi gängkriminalitet? Nej. Var det så för att skolan var så 100 gånger så mycket bättre? Självklart inte. Det är en fullständigt irrelevant förklaring. Fullständigt irrelevant förklaring. Sen kan det vara så att vi idag behöver göra om skolan, skapa nya typer av skolor för att vi har fått in en ny befolkning. Ja, så kan det vara. Men det är i alla fall det att vi har fått in en ny befolkning som utgör det nya och som påverkar allt annat. 800 poliser i Stockholm som vi verkligen behöver för att komma till bukt med det här. Så det är väldigt många olika delar. Vi har en väldigt bra socialtjänst i Stockholm, men vi behöver också bredda vårt arbete. Vi behöver nya lagstiftningar för att komma till bukt med det här. Så man... Få bukt till mig heter det väl. Men jag brukar inte vara språkpolis, för jag säger själv en massa fel hela tiden.
Ja, vi behöver ny lagstiftning. Och här har vi alltså då en socialdemokrat som erkänner att den tuffare lagstiftning som nu är på gång och som har drivits fram av Sverigedemokraterna är välbehövlig. Så indirekt så erkänner hon här att Sverigedemokraterna har rätt. Moderaterna har ju hängt på Sverigedemokraterna sen. Man måste kunna styra både med förebyggande insatser och med polisen på plats när brott väl begås. Och det där är ju Socialdemokraternas nya mantra, deras nya sätt att distansera sig från högerregeringen, Tidöpartierna. Det vill säga att visst, vi behöver hårdare straff och fler poliser, men vi behöver också satsa mer resurser på det förebyggande. Samtidigt som hon nyss har sagt här, att man har ju redan satsat jättemycket pengar på det utan att det har visat någon effektivitet. Så varför ska vi satsa ännu mer på det i så fall? Så om jag förstår det rätt nu, så att om det kommer till andra lagar, då kommer de här satsningarna som ni gör fungera bättre, eller hur ska jag förstå det? Ja, bra fråga. Nej, men alltså det är både och. Man kan inte förenkla det hela och säga att det är bara en förändrad lagstiftning. Vi har ett i grund och botten ett starkt samhälle. Vi har en välfärdsstat som bygger på en skola för alla, som bygger på att väldigt många är i arbete. Alltså en skola för alla, vad har det med saken att göra? Finns det något västerländskt land där man inte har en skola som ska vara för alla? Eller att de flesta ska arbeta? Alltså, vad är det här för någonting? Och då måste också samhället skjuta till resurser. Stockholm är i relation till andra kommuner bra kapitaliserat. Men regeringen behöver också skjuta till mer statsstöd till landets alla kommuner. Det får vi se hur det blir med det. Men Gunnar Strömmer... Mer pengar. Det har ju... Och ni betalar. Tillkommit straffskärpningar. Det är ju mycket högre straff nu för att gå omkring och bära på ett vapen. Grovt vapenbrott, minimi 4 års fängelse. Och det tycker ju många är bra. Men vad hjälper det? För det verkar ju inte avskräcka de här ungdomarna. Ja, till att börja med så gäller ju den här... Och det är ju naturligtvis så att det finns ju inga åtgärder här som får bort all kriminalitet på en gång. Men straffskärpningar gör ju till att börja med att man på sikt naturligtvis aktar sig rimligtvis för att begå brott och att man dessutom också låser in dem som begår brott. Men i grund och botten så är det så att vi också måste få till en återvandring av människor som inte fungerar i Sverige. Självklart är det så, men det kommer de inte säga här. Dubbla straffen gäller nu från 1 januari och jag tror att det är för tidigt att säga vad det får för effekter, men det får i alla fall en mycket tydlig effekt. Det är att när man nu klarar upp brotten så kommer den som bär på ett vapen sitta inne dubbelt så lång tid, inte kunna begå nya brott under den tiden och heller inte rekrytera några nya barn och unga under den tiden. Men det är naturligtvis inte det enda vi gör. Från 1 februari så har polisen ett nytt verktyg som att man kan stänga av farliga personer från områden för att helt enkelt återta det som idag är öppna drogscener. Det har redan fått rätt remarkabla effekter i olika områden där det här används. I onsdags drev vi i riksdagen igenom säkerhetszoner som kommer ge polisen nya möjligheter att söka efter vapen och sprängmedel. Och ska lyfta en sak som är viktig. Det viktigaste är att brottsuppklaringen går upp, för det har en avskräckande effekt. Ja, apropå det så ja. Till dags dato så är det ju två som har gripits misstänkta för medhjälp eller till skyddande av brottsling, men ingen är än så länge gripen som ska ha liksom, för att misstänkt för att ha gjort den här gärningen. Alltså hur anmärkningsvärt är det, tänker du, 4 dagar efter? Ja, det kan ju inte han svara på. Det är väl rimligtvis så att eftersom det här inte var en gangsteruppgörelse så har det varit svårare, alltså uppgörelse mellan två olika gäng, så har det varit svårare för polisen att identifiera vem det är som har gjort det. Alltså jag spekulerar. Eller också är det så att polisen vet ungefär, man misstänker vilka som har gjort det men man har inte hittat dem, så kan det också vara. Jag tänker att polisen har ju sagt att de har gott hopp om att kunna klara upp. De har en bra bild av vad som har hänt och har gått upp om att kunna klara upp den här brottsligheten, och det trots allt ändå gått relativt kort tid. En positiv sak som naturligtvis är ingen tröst alls i det här konkreta fallet där någon har mördats på öppen gata, det är en av brottsuppklaringen när det gäller dödsskjutningarna i Stockholm låg runt 15-16% 2022 och det har ökat till över 70% förra året. Det är ju remarkabelt, som det tydligen heter. Undrar vad det kan bero på.
Och det visar också att nya verktyg, nya arbetssätt spelar roll och ska peka på en oerhört viktig sak. Får jag göra det nu? För jag tycker det är viktigt att säga vad vi gör. Det är att polisen nu får använda hemlig avlyssning redan innan brotten är begångna. Och för att kunna avbryta, och nu avbryts också rekordmånga skjutningar och sprängningar innan de har ägt rum. Mm. Och det är en otroligt viktig sak i ett brottspreventivt syfte. Men ingen tröst i det här fallet som du nämnde. Tack så mycket Gunnar Strömmer och tack så mycket Karin Varngård för att ni kom till Agenda. Tack. Ja, mycket att säga om det där tycker jag. Vad vi ser här, om vi tar de stora perspektiven, det är ju naturligtvis att vi ser det som tidigare har varit de två stora statsbärande partierna som nu står och valhänt hanterar konsekvenserna av sin egen politik. Och det är ju ändå märkligt tycker man, när det händer sådana här fruktansvärda saker, människor mördas för ingenting, att man inte ens då talar öppet om de verkliga orsakerna. Och det är invandringen naturligtvis. Sen kan de tycka att det inte behövs, för alla vet i alla fall. Och vi ska i alla fall strama åt invandringen. Och det är onödigt att peka ut invandrarna. Ja visst, jag kan väl förstå någonstans hur de tänker, men jag kan inte godta det. Jag kan inte godta det. Utan jag tror ändå att det behövs här en tydlighet för att vi ska kunna lösa de här problemen. Vilka är det som står för de här problemen? Och är det rimligt exempelvis då att fortsätta att ösa våra, era, alla svenskars skattepengar på de här områdena där problemen uppstår på grund av de människor som faktiskt bor där och de problem som de människorna har i det svenska samhället? Ja, valhänt, fumligt, en socialdemokrat som erkänner att Sverigedemokraternas kriminalpolitik behövs men som fortsätter att vara väldigt otydlig när det gäller det här med förebyggande åtgärder, börjar skylla på marknadsskolan, och det är ju bara ett sidospår naturligtvis, det har ju ingenting med det här att göra. Vi har en moderat minister som försöker ändå lyfta fram att nu får vi skarpare verktyg, polisen kommer kunna arbeta bättre, och det är ju bara tack vare att vi har fått en regering som har brutit med det här paradigmet som alla våra eliter har stått för så länge. Det här humanitära, människorättsfokuserade. Vi ska alltid respektera alla människors mänskliga rättigheter. Och vi får inte gå in och visitera någon om de inte är misstänkta för brott och så vidare. Det där funkar inte längre. Utan nu måste vi ta till betydligt hårdare tag. Kommer det att hjälpa? Ja, lite grann kanske. Men på sikt så är det väl antagligen så att vi behöver också ta till helt andra saker. Och sen det här intressanta som uppstår när de träffar människor som bor då exempelvis i Skärholmen. Och det var likadant när det var en massa skjutningar i Uppsala, jag minns det mycket väl. Då kommer man ut och så träffar man människor som säger, politikerna, varför gör de ingenting? De gör ingenting. Och det där är ju att människor vill ha action här och nu. Och det kanske inte politikerna kan stå för, men de ska väl på något sätt ge möjlighet till polisen att verkligen åka ut och sätta stopp för det här. Vad som nu ska göras och vad som nu krävs. Det är klart att det här är helt orimligt. Och det är orimligt att fler oskyldiga offer ska behöva drabbas. Vi får se hur det går. Ingen vet hur det går här. Hur den utvecklingen kommer se ut. Men en sak kan vi veta, vågar jag påstå. Utifrån det som sägs här och det som inte sägs. Vi måste få stopp på ytterligare invandring. För det är den som göder det här så kallade utanförskapet och motsättningarna och alienationen i samhället. Massinvandringen var en katastrof för Sverige. Och nu står två politiker här, en moderat och en socialdemokrat. Tysta, fumliga och vet inte vad de ska säga. Ja, vi slutar där för idag. Ha det så bra, tack.